Jag läste vad du skrev om mig i din anbefaling. Mm. Vad är det för mig? Assad har sedan 2013 arbetat för mig på Lille Ko. Han har utfört arbetet som förväntat. 5 år och gal. Var det det bästa du kunde finna på att säga? Er du okay med, at jeg tager væk med hende? Ja. Vi kolleger på en politistation. Kolleger på en politistation? Er det det, vi er?